Jag tycker den här panelen är faktiskt en av de viktigaste, för vi stackars fattiga startups, vi har ju lite tufft med det här med att locka personalen, och vi pratar ju om det också i första panelen, det här med talangen är ju verkligen allt idag. Och Douglas, du har ju ägnat dig väldigt mycket lobbying. Lobbat och lobbyism mot politikerna. Och vad är det framförallt ditt budskap och dina krav har varit där? Ja, men, hörs ni eller? Ja, nu. Nej, men det handlar ju om, jag vet inte, vilka var här i morse och lyssnade? Ja, nästan allihopa. Copy-paste på det som jag sa, plus lite till. Kan jag ta det lite snabbt då? Nej, men när man startar ett, ni var inte här så ni kan ju... Ja. När man startar ett företag så har man oftast väldigt lite pengar, men mycket aktier. Och det är en eller två grundare som äger hela bolaget. Och om man då vill locka till sin nyckelpersonal så är ju ägarandelen en möjlighet, alltså att dela med sig av aktierna. Men det är lite riskabelt, för att du vet, om jag ger dig 20% i mitt bolag och så drar du om 3 dagar, då har jag torskat 20% och du är borta. Så optioner är ju liksom per se egentligen ett väldigt bra instrument att behålla personal och att attrahera ny kompetens. Men det system som vi har idag, det fungerar inte överhuvudtaget. Det finns två varianter egentligen. Det är personaloptioner, och då egentligen är det som en slags lön med 57% marginalskatt, eller om det är mer. Jag kollar på skattemyndigheterna för att veta. Plus att arbetsgivare måste betala sociala avgifter, och man kan, om man är noterad eller om bolagets värde ökar väldigt mycket, så kan man plötsligt sitta med en väldigt stor och läskig potentiell skuld. Andra alternativet är ju då vanliga köpoptioner. Och när man då ställer ut köpoptioner på aktier, så får man inte knyta den optionen till arbetssituationen. Och där har vi då en väldigt stor problematik. Och vi kan ju komma in på det senare. Men det finns då, för att inte prata för länge här, det finns inget bra instrument för mig som entreprenör att attrahera och behålla nyckelkompetens. Mm. Så det tror jag skadar oss, Sverige, som entreprenörsland, mycket mer än vad vi anar. Mm. Och vad har politikernas svar? För det här är ju egentligen, det är inte din fråga, Emily, på Skatteverket. Du gör ju enligt det som regelverket som finns. Följer bara reglerna. Precis. Det här är en politisk fråga, och jag satt bredvid förra ordförande i finansutskottet eller vad det var, på en middag för kanske 2 år sedan, och drog den här frågan. För din fråga var så här, vad gör politikerna? Ja. De gör inte ett smack, förutom vissa små initiativ från faktiskt Miljöpartiet av alla konstiga partier. Och jag drog den här, jag bara, lyssna här, kolla här, vi har ett sånt här optionsskattesystem, det fungerar inte. Så berättade jag hela grejen, jag förklarade varför och sådär. Du vet, efter 30 sekunder hade han typ tappat koncentrationen. Och det är egentligen är inte en komplicerad fråga, men det finns ingen bra hisspitch på den här frågan, och den är inte så politiskt, ska jag säga, spännande egentligen. Sådär. Men egentligen borde ju sossarna och liksom röda sidan tycka att det här är svinbra. För här sitter jag då, värsta kapitalisten. Och jag vill ju dela med mig av mitt ägande. Jag vill ju ge bort nästan ägande. Jag vill ju att arbetarna eller arbetstagarna då, ska liksom kunna bli rika också. Det är det jag verkligen vill mest av allt. För då vet ju jag, som då är en kapitalist här, att mitt bolag går bra, och då går det bättre för mig också. Mm. Sådär. Men så jag vill ju dela med mig till de andra. Och det borde ju upp på den röda agendan mycket högre egentligen. Men Emine, jag vet att du har läst ett väldigt spännande förslag på vad som faktiskt bubblar på departementen. Ja, nu ska vi se. Funkar. Jo, det funkar. Det kan funka. Ja, det finns en utredning nu i alla fall som ska vara klar nästa höst, oktober nästa höst, där man ska titta igenom det här. Man ska se vilka program som är, vad man väljer mest att göra, om det är optioner eller att man säljer aktier. Och att man också ska jämföra med utlandet hur det beskattas. För det där tycker jag kan vara ett problem, att när det kommer hit, till exempel, nu pratar vi om svenska startups, men när det kommer upp hit amerikanska bolag och sen bara inför de sina personal optionsprogram här i Sverige, så funkar ju inte. Sverige brukar vara det land i världen då som de brukar ha det här globalt, och Sverige brukar vara det land i världen där det funkar sämst, så att det välkomnar vi att man ska se över det här. Oktober nästa år, som sagt, ska den utredningen läggas fram. Och hur ser det ut från ert håll, Emily? Ja, är det på eller? Ja, då kan jag glädja er med att jag sitter med som expert i den utredningen. Nu ger vi en applåd på.
Jag kan hålla med om att det är väldigt komplexa frågor och jag tror inte att det är bara Skatteverket som blir frustrerade över hur svåra de är att tillämpa. Det är inte bara det att de kanske inte funkar för nya företag, utan det är att de är extremt svåra att tillämpa, och den svårigheten tror jag att vi delar liksom, från båda sidorna. Men så som reglerna är nu så är de väl ganska... Alltså det finns en tanke att man beskattas som löntagare i Sverige oavsett vad man får för typ av ersättning från sin arbetsgivare. Det spelar ingen roll om man får aktier eller personaloptioner. Eller, så det är, även om man får personaloptioner så blir det arbetsgivaravgift? Ja, det blir det. Om du tillhör svensk socialförsäkring så blir det det. Men grundtanken är ju på 1990-talet så gjorde man en stor skattereform, och då var ju grundtanken att man ska ha neutralitet och lika behandling i beskattningen av löntagare. Att det spelar ingen roll vad man får av sin arbetsgivare, utan det ska alltid beskattas på samma sätt. Det är väl liksom grundtanken bakom det här. Sen så har det ju kommit olika rättsfall som... Alltså den första rättsfallet kom ju 86, som gjorde att vi fick den här värdepappersregeln som du pratade om, att man beskattas vid förvärvet av själva aktien. Sen kom det två rättsfall 94 som gjorde att man införde en personaloptionsregel, och grundtanken bakom den här personaloptionsregeln, det var ju att man ska inte beskattas för någonting som man kanske inte får i slutändan. En vanlig restriktion med de här personaloptionerna är ju att man, om man slutar sin anställning så blir man inte ägare till någonting. Och då tycker man att det vore fel att beskatta dem vid tidigt skede för någonting som man kanske inte ens erhåller i slutändan. Men om jag kommer ihåg rätt, så i slutet av 90-talet så var det en massa fall med bland annat stjärn-tv och startups där de hade optioner och så föll inte de där ut, och så fick de typ 150% skatt på någon pengar de inte hade. Det var ju snarare så att man hade oftast gjort ett andelsbyte. Man hade ju haft en startup och sen hade det kommit någon som ville köpa upp det bolaget. Och då hade man ju gjort ett andelsbyte, och det var ju skattefritt. Om vi förklarar vad andelsbyte är. Ja, man byter alltså sina aktier i ett bolag mot aktier i ett annat bolag. Så man gör en försäljning och så får man andra aktier då som är utbyte. Och problemet här då var att vi har ju något i Sverige som heter fåmansregler, kan man väl säga slarvigt uttryckt då, att är man ett fåmansbolag, jag vet inte om det kanske är liksom en session i sig att gå in på det, men för att det är ganska bland de krångligaste regler vi har. Men om man inte är så många som äger ett bolag så är det en speciell beskattning. Ibland så beskattas man som inkomst av tjänst och ibland som inkomst av kapital, och tjänst ger då den höga beskattningen. I det här fallet då hade man gjort ett andelsbyte och man hade fått nya aktier. Så man räknade som man hade gjort en försäljning, och så sköt man upp skatten då. Så tanken var att man skulle skatta den dagen man då hade fått dem, sålde de andra aktierna. Problemet var ju bara då i den här kraschen som var i början på 2000-talet, att en del av de här bolagen gick i konkurs, och då hade ju då flera av de här personerna belopp som inkomst av tjänst som de då skulle skatta för. De kunde inte kvitta mot den här förlusten som de hade fått på det här bolagsaktierna som har gått i konkurs. Så det blev en Pomperipossa-effekt. Men där blev det en lagändring också. Så det har inte riktigt med det här att göra. Men det, jag tror att det är vanligt i och för sig att man bygger upp ett bolag och sen så får man ett erbjudande om uppköp, och så får man istället för pengar så får man aktier. Och, så det finns ju idag också den. Alltså det är ganska vanligt, men där har vi nya regler idag ändå som gör att man inte ska hamna i den här situationen. Mm. Kan du utveckla de reglerna lite mer? Vad ska man göra som startup-grundare? Jag sitter här och så vill jag rekrytera Douglas som inte har några och som sitter på ett fint jobb, och jag har inte så mycket pengar att betala med. Vad ska jag göra då? Ja, det är mycket att tänka på. Och man ska ju tänka på, för första tycker jag att vad är vitsen med att man ska ta in någon? För det låter ju väldigt fint det här att dela med sig och så. Men det kan ju vara ganska jobbigt också att ha massa människor in i sitt bolag. Kan bli tvister och annat. Men om man nu ändå bestämmer sig för att man vill vara så här generös som du är då. Och dela med sig. Så... Jag är inte generös. Jag vill bara att mina bolag ska gå bättre. Ja. Jag är sjukt, sjukt gnidig och jävlig, lovar. Men kanske uppfattas som generös då. Ja. Så... är det ju så att man från början ska man ju tänka på att vi har ju de här fåmansreglerna. Och en sak att tänka på är ju någonting som heter utomstående regeln. Att om man ändå tänker ta in utomstående kapital så är det lika bra att göra det från början. Så att man inte hamnar i de här fåmansbeskattningen.
Då är det nämligen skattesatsen 25% om man har en på all utdelning och den vinst man gör, om man har en utomstående ägare som äger mer än 30% redan från början. Om man nu vill släppa in och då gäller ju det för alla som är i bolaget, så att säga, att den här utomstående ägaren måste ju vara passiv, och då har man ju lyckats få en ganska bra beskattning. Om man nu ska ta in anställda, om man inte har en sån här utomstående ägare som då gör att beskattningen blir mycket lägre, så ska man, finns en annan skattesats att tänka på. Det är ju nämligen den här 4%-regeln som infördes för nästan ett år sedan. Som innebär att äger man mindre än 4% så kanske man inte kan dra nytta av de här ändå förmånliga reglerna man har ibland, fåmansreglerna. Alltså den förmånliga beskattningen som kan vara 20%. Som jag sa, det här är krångligt. Och ibland är skatten 57% och ibland är den 20%, ibland är den 30%, ibland är den 25%. Så det är krångligt, men 20% kan man uppnå. Men då krävs det att man äger minst 4% av kapitalet i bolaget. Och då, det måste man ju tänka på om man ska släppa in någon. Om man bara släpper in någon till 1%, då kan man ju inte nyttja det här. Och då kanske det är bättre med bonus ibland, ja, också faktiskt. Så att, men det finns ju en hel del avvägningar som man måste göra. Jag förstår att ni på Skatteverket vill ha nya regler. Douglas, du vill skjuta. Nej, men man är rent praktiskt. Det som jag har, eller vi har gjort i några bolag, det är egentligen så här, verkligen... Så här, vem är det du vill släppa in? Mm. Så här, vem, är det en person som du känner, som du verkligen litar på? Förutom att det är en nyckelkompetens. Ja, men då kanske det är lika bra att man liksom ställer ut vanliga köpoptioner. Mm. Som inte är knutna till anställningen. Men där man liksom bara, du lovar mig att stanna nu i 4 år. Det är liksom på handslaget, annars jävlar liksom. För att använda sig av personaloptioner, som jag sa tidigare, det är alldeles för riskabelt, tycker jag i alla fall. Det kan kosta så otroligt mycket och... ligga som en riktig surdeg på din balansräkning. Får jag fråga, ni kör köpoptioner, inte teckningsoptioner? Jo, men det är väl samma? Nej. ni hör. Köpoptioner, då är det ju en option att köpa redan befintliga aktier. Det är någon som måste sälja och bli beskattad. Teckningsoptioner är att man får köpa emitterade aktier. Ja, ja. När man gör en ny emission alltså. Ja, ny emission. Egentligen vad jag menar är en vanlig option. Liksom. Okay. Ja, ja. Som man kan köpa börsen eller var någonstans. Du kan handla med båda där. Ja, du kan ju precis. Ja. Alltså, du kan ju registrera eller utfärda tekniska optioner enligt aktiebolagslagens regler. Okej, vad jag menar är optioner som inte är knutna till en anställning formellt. Mm. För att då ligger du risigt till. Men, så det är ett alternativ. Ett annat alternativ är ju att man faktiskt säljer aktier till den personen. Och sådär. Och då kommer den personen kunna stå med som både i... medgång och motgång. Är det en emission så blir han eller hon utspädd, och är det inte det så kan få utdelning och sådär. Ja, för där tycker jag att ett problem vi har oavsett hur man vill göra optioner eller aktier är just att i USA jobbar man ju väldigt mycket vad man kallar för vesting, det vill säga att Douglas säger så här att om Douglas stannar i mitt bolag i 2 år så faller en viss del ut, stannar i 3 år faller en annan del ut, och stannar i 4 år så faller en annan ut. För annars är det så att de kan bara säga så här, ja men tack för aktierna, nu drar jag. Och då sitter som en aktieägare som kan vara svår att hantera. Eller det blir någon fnurra på tråden allt eftersom, och så får man dra in Setterwalls för att lösa upp alla problemen där runt omkring. Hur ser ni på det där? Går det inte alls att göra, eller är det väldigt dyrt att göra den här typen av vestingoptioner? Om man då inte kör Douglas handslag. Ja, alltså praxis kring beskattning av optioner är ju väldigt oklar. Alltså, det finns rättsfall som pekar åt alla håll. Men jag har nog den uppfattningen att om du utfärdar teckningsoptioner enligt aktiebolagslagen och vill ha inskränkande villkor i form av att du måste vara anställd och de har olika vestingtidpunkter, så kommer de med stor sannolikhet beskattas som värdepapper och du får inte den här skatten. Men då knyter man ju till anställningen. Då blir det en personaloption per se. Inte enligt den praxis som finns nu. I början var det kanske tänkt så, men det finns rättsfall från 2009, från 2010 som säger att teckningsoptioner med den här typen av inskränkande villkor ska fortfarande beskattas. Eller man säger att det ska inte ske någon uppskjuten beskattning. De ska beskattas som värdepapper. Så det finns rättsfall som säger det. I så fall är det ju fantastiska nyheter, för då kan man ju verkligen uppnå den här effekten som man vill ha. Och då har vi egentligen inget stort problem. Nej. Men vad sitter vi här för? Då kan vi gå hem.
Jag fick sitta i en optionspanel för att få reda på det här. Ja, men det är väl bra, du ser. Nej, men alltså, det är ju precis så. Men alla, förlåt, men alla, typ, eller inte alla, men de advokater som vi har konsultat under åren. De, och jag vet inte hur jäkla mycket stålar vi har lagt på de här typerna. Och jävla revisorer på Grant Thornton och whatever. Jag vet inte hur mycket pengar de är skyldiga oss för att de har gett oss fel advice. Men då kan jag även nämna att Skatteverket har ju någonting som de kallar dialogsvar då, om jag får lite reklam. Jag visste det, det var gratis egentligen. skv.se Jag är så lurad. Och då kan du ju skriva, du kan ställa en fråga att jag funderar på att ge ut den här typen av tekniska optioner, jag tänkte ha de här villkoren. Hur tycker Skatteverket att det här ska beskattas? Och så får ni vårt svar och så är det bindande för oss. Har ni hört vilken fantastisk tjänst och nytta? Vi behöver inte betala en massa. Men ni har ju ändå, varit i uppfattningen förut att har det varit inskränkningar så har det alltid varit i tjänst. Och sen har ni faktiskt åkt på pumpen, för jag har ju själv jobbat rätt mycket med de här management. De som var management som gick in i bolag tillsammans med riskkapitalister, och även där drevs ju frågan väldigt hårt att fanns det inskränkningar så skulle det vara tjänst. Men det har ju precis som Emily säger här, så har det kommit ett rättsfall som säger då med tekniska optioner att även om det är inskränkningar så ska det inte bli tjänstebeskattas. Mm. Men problemen har vi väl fortfarande vad som är ett värdepapper och de här olika typerna som kommer från USA, de här olika varianterna av program, personal och precis. Ja. Sen är en annan fråga när man då släpper in någon. Man vill släppa in någon inte väl med optioner, man vill släppa in med aktier. Då är det ju marknadsvärde som gäller. Och vad gäller då? Mm. Där finns ju också en del processer som pågår. Det mest kända är väl de här PVC-fallen, om ni har hört talas om dem. Pricewaterhouse. Där Skatteverket och Pricewaterhouse och domstolarna har haft en liten olika uppfattning om vilket värde man ska, vad som är marknadsvärde, vad som inte är marknadsvärde. Om vi säger så här, att vi har en hyfsat normal early stage startup. Vi har 50 000 kronor i aktiekapital. Vi har några grundare som kanske jobbar mer eller mindre gratis. Och vi vill ta in en person som inte går med som co-founder men som ska få då en option. Vad är marknadsvärdet där? Man kanske har en produkt precis på launch-stadiet, men vi har inte riktigt fått in några ängelpengar, så det är väldigt svårt att säga vad är marknadsvärdet. Är det då det nominella värdet för aktierna eller är det någonting annat? Hur går man till reda på, för alla som sitter här, och tar reda på vad marknadsvärdet borde vara? Var det en option, sa du? Eller var det en... Ja, en option till exempel. Ja, det spelar kanske ingen roll om det är option eller köpa aktierna direkt då, för att alltså, så länge man inte har fått in några pengar i form av någon emission och kommer in investerare och man kan visa att jag menar, det finns inga vinster eller någonting sånt, då är ju värdet ganska lågt. Alltså, då skulle man ju, kunna säga att det är nästintill det nominella värdet. Men problemet blir ju kanske om man får in någon investerare som kanske egentligen inte, vad ska man säga, det är inte värdet på bolaget, det kanske mer framtida värde man har investerat eller någonting. Då har du ju ett marknadsvärde direkt. Men det finns ju naturligtvis vägar runt det också, att bilda nya bolag och lånebelasta dem, och det finns ju möjligheter att också släppa in personer. Det gör det ju faktiskt. Mm. Nästa fråga som jag har till er. Vi ser ju idag, som vi pratade lite grann på första panelen, ni var inte här, men vi kom in lite grann på arbetskraftsförsörjning och att fler och fler tar in, framförallt utvecklare utifrån, för att det är sån brist här i Sverige. Hur hamnar sådana saker om vi då har en person till exempel utanför EU, eller ja, inom eller utanför EU, när det gäller beskattningar, om man lovar dem optioner och sådär? Vad kommer beskattningen då, om de kommer in och jämfört med att de är belastade i Sverige? Alltså det beror på om de bor i Sverige och ska beskattas i Sverige. För då är det ju vanliga svenska regler som gäller. Så att där kan det ju kanske vara så att vissa personer kan ju komma hit och få en expertskatt. Vilket är en lägre skatt. Och det kanske är mer lönsamt att ge högre lön då istället. Ja, ja. Så att bor man i Sverige eller stadigvarande vistas i Sverige, då beskattas man ju i Sverige. Och då gäller ju samma regler. Sen är det ju beroende på vad de tillhör för socialförsäkring. De kan ju skatta i Sverige men tillhöra norsk socialförsäkring. Mm.
Så det är ju två helt separata frågor som man måste ta. Och då har vi ett problem. Nej, Norge, det är väl ungefär lika högt som i Sverige, men till exempel Danmark, de har väldigt låga sociala avgifter och kan liksom inte förstå hur vi kan betala så mycket, så det skulle ju kunna vara en fördel, absolut. Hur är det här om vi skulle, är det bättre ur det här perspektivet att flytta bolaget utomlands? Ser du till exempel Emine mycket sådana? Ja, det är en del som flyttar utomlands. Jag vet inte om det just beror på det här. Det är väl allmänna skattetrycket. Mm. Samtidigt är det ju faktiskt så ibland att vi, när man pratar med kollegor i andra länder, så tycker ju de att Sverige är ett skatteparadis. Men det beror ju på att vi har inte förmögenhetsskatt, vi har inte arvs- och gåvoskatt, vi har inga fastighetsskatter. Men när det gäller just inkomst av tjänst så är vi ju väldigt högt beskattade. Och just de här fåmansföretagen drabbas ju mycket av den här tjänstebeskattningen. Så att det är många som flyttar, tycker jag, och sätter upp bolag på andra ställen i Europa. Men jag tror att det är, eller inom EU snarare, men det handlar ju mer om bolagsskatten kanske just i det landet. Den effektiva bolagsskatten på Malta är 5%. Mm. Men det, ja, det är väl lite så, och sen kanske ett annat klimat. Trots, ja, det är mer, trots fina, mer palmer. Ja, trots den fina utsikten här så är det ganska grått. Så att, jag kan dock skvallra att jag har vänner som har bolag där och de säger att på kvällarna i barerna bara fulla med ensamma manliga programmerare. Så. Man byter det ena mot det andra om man säger så. Hanna, har vi några frågor från Twitterströmmen? Jag har en fråga. Ja. Jag blir väldigt intresserad av den här utredningen. Ställ frågan och så kan Hanna gå på sen. Ja, för sitter fortfarande här lite förundrad över att... Du är helt stum. Ja, det är, men då, vad är problemet liksom? Då har vi egentligen inget problem. Och om det finns praxis på området, man får knyta de anställda till vanliga optioner. Om de drar så får jag ta tillbaka optionerna. Jag kan västa för över tid och sådär. Den utredning som du sitter med i, avser den att, ska jag säga, lägga ner det här i lag? Är det som redan nu gäller då enligt praxis som domstolen har slagit fast? Ska man då skapa en lag kring det här? Eller vad är tanken? Vi jobbar helt förutsättningslöst. Först så sker en jättestor kartläggning. Så vi ska kartlägga vilka typ av program det finns i Sverige och utomlands då. Sen ska vi ta reda på... sekreteraren ska ta reda på, utredaren ska ta reda på vad det är för regler som gäller runt om i andra länder. Men då får man ju tänka på att det kan ju vara lite... Man tar ju bara ut en specifik fråga i ett väldigt stort skattesystem. Så man kan ju inte alltid liksom kopiera andra länders enskilda skatteregler. Då. Och sen ska vi även föreslå, och då kan man göra så att man kodifierar praxis. För att det står ju inte i inkomstskattelagen vad som krävs för att det ska vara ett värdepapper eller en personaloption. Men det kan ju lika bra vara så att man gör någonting helt nytt. Vi började i september, hade vi vårt första möte. Och i oktober nästa år så ska vi, är det meningen att det ska vara klart. Så att vi är precis nya på det här. Men alltså det kommer in förslag, det är många som har åsikter kring det här. En viktig fråga är väl, är det här en kapitalinkomst eller är det en tjänstinkomst? Mm. Det är väl den stora frågan. Och sen tror jag att Finansdepartementet har vissa åsikter. Nu kan inte göra de här reglerna för dem, men jag tror inte att vi får lägga fram förslag som kostar någonting. Men räkna då ordentligt, för att jag är helt säker på att det entreprenörskap som ni kommer gynna med ett bra optionsskattesystem, det kommer att skapa fantastiska intäkter för Sverige och göra det ett ännu bättre entreprenörsland. Och det är ju ett av syftena med utredningen, att säga att man ska underlätta för entreprenörskap. Så det är ju syftet, och som du säger så har Miljöpartiet lagt fram. Sen ska man inte glömma heller att om man tittar på Silicon Valley, många av de tidiga anställda på Google, Twitter, Facebook och så vidare som då inte var i grundargänget är ju de som sen har gått vidare och blivit en del av ängelfinansieringssystemet. Så att de puttar ju in pengar igen, så att det gör ju det att det inte är pengar som spenderas på jott
semester och andra lyxkonsumtion, utan det går ju puttas ju hela tiden tillbaka in i systemet, vilket jag tycker är jätteintressant. Hanna? Ja, det här med dialogsvar var en stor nyhet som många tyckte var spännande. Dels så ska jag vi får bemanna upp nu på avdelningen. Ja, dels så ska jag framföra synpunkter från Anna att kan inte Skatteverket göra en vana att vara med på konferenser och informera om det här, för det är ju svinviktig info. Men sen också, är det här bindande besked ni ger? Ja, alltså, vi kan ju inte ge några bindande. Det finns inga, det är inte som förhandsbesked som skatterättsnämnden ger ut och som sen fastställs eller kan gå vidare till HFD eller att HFD ändrar det. Men jag menar, ger vi ett svar så har ju vi för avsikt att följa vårt svar. Men det förutsätter jag att vi har fått korrekta förutsättningar. Vi svarar inte på anonym, alltså man kan inte vara anonym, utan man måste fråga gällande en specifik skattskyldig, och det måste även gälla framtiden, så det får inte vara någon transaktion som redan ägt upp. Och sen så fick jag också frågan, finns den här tjänsten tillgänglig för alla storlekar på företag eller är det bara storföretag? Den är tillgänglig för alla. Man har börjat med de stora företagen. Vad betyder det? Det är viktigt också att man har kört som en liten testpilot, att man har riktat sig dit först. Men jag menar, vi utesluter inte någon. Men det som är med dialogfrågor och dialogsvar, det är att det ska ha en viss... allmängiltighet? Ja, eller en komplexitet ska det vara. Så det kan vara så att man frågar och inte får svar då? Svar får alltid, men frågan är om du får det i form av ett dialogsvar. Du kan alltid ställa frågor till Skatteverket och du kommer alltid svara. Okej. Och sen så har vi en annan fråga här. Vad händer när någon slutar som har täckningsoptioner? Får man tillbaka dem då? Det beror helt på vad man har skrivit i avtalen. Man kan skriva i avtalen att man får tillbaka det beloppet. Ofta har man betalat, eller ofta, man kan ha betalat för optionen. Och då kan det stå att man får tillbaka det man betalat. Sen kan det finnas klausuler som säger att om man har gjort någonting mot företaget, man kanske har begått ett avtalsbrott eller betett sig på ett sätt. Ja, man skriver in det. Så kanske man får tillbaka halva värdet. Alltså det är olika, det vet du. Det beror ju helt på hur avtalet är. Om man är en bad lever eller good lever och lite så kan det vara helt olika utformat i avtalet. Så att det beror på om man har varit duktig att förhandla vad man får tillbaka. Ja, det var allt. Men det här var väldigt uppskattat. Så vad roligt. Och det betyder att Douglas är glad. Vi är glada. Vi tackar Emine och Emily jättemycket. Och Douglas för sitt otröttliga arbete för att lobba mot... Oj, Jesus. Politikerna. Och nu, hörni vänner, så när jag har lyckats trassla mig ur här...